Jag är här i Växjö idag för att vi har haft en workshop med chefer och medarbetare i äldreomsorgen från regionen och kommunerna här i länet för att prata med dem om deras tankar kring hur vi bäst kan utforma en nationell omsorgsplan för äldreomsorgen. Jag hoppas och tror att det är ett sätt som fler och fler utredningar väljer att jobba på. Att man försöker ha ett mer inkluderande arbetssätt där man har en nära dialog med de olika grupper som berörs av det området som man ska ta fram förslag på under utredningens gång. Just här så har vi då inlett ett samarbete med Hälsolab som ska hjälpa oss att försöka ta fram en grund för att vi ska ringa in förslag på områden som ska ingå i nationell omsorgsplan. Jag heter Kalle Pettersson och jobbar på Experio Lab som är en nationell aktör som jobbar med tjänstedesign för att förändra och förbättra och utveckla hälsa, vård och omsorg i Sverige. Och just nu jobbar vi med ett projekt som heter Hälsolab tillsammans med Sveriges kommuner och regioner, Linköpings universitet och Karlstad universitet, där vi bland annat hjälper statliga utredningar med att fånga in användarperspektivet när man försöker utreda saker åt regeringskansliet. Region Kronoberg, eller det vill säga Kronobergs län, har blivit utvald som en av tre pilotprojekt eller pilotområden för att ta fram eller spela in till arbetet med utredning om en ny äldreomsorgsplan. Vi har ju tidigare intervjuat en hel del äldre i Kronoberg som har haft hjälp i hemmet av olika slag. Vi har ju då idag workshoppat kring de här områden som de äldre har lyft in till oss. Vi har blandat enheter, verksamheter och områden och diskuterat utifrån de här citaten och det materialet som vi har samlat in från de äldre. Och utifrån vissa frågeställningar omkring hur ser vi en äldreomsorgsplan skulle kunna stödja vårt arbete? Hur skulle en äldreomsorgsplan kunna fungera som en ledstång i arbetet för att äldreomsorgen skulle kunna bli så jämställd som möjligt, så bra för de äldre som möjligt, bli värdeuppfyllande för de äldre, skapa värde för de äldre? Vi har kommit fram till att mycket av de här värdena som vi har lyckats locka fram ur äldre och närstående, vi har gjort intervjuer och olika workshops med dem kopplat till vad är värdeskapande kopplat till äldreomsorgen då för deras del. Vi har försökt validera dem med professionen för att se att det känns som att de landar bra in i magen även hos professionen så att vi känner att vi är på rätt väg kring det. Och det tycker jag vi lyckats göra väldigt väl, och sen har vi även försökt se om det finns andra delar av de här värdeområdena som vi skulle behöva utveckla ytterligare när man har då organisationerna med. Finns det liksom värden utifrån ett organisationsperspektiv eller ett professionsperspektiv som innebär att vi kanske bör lägga till ett par områden kopplat till värdeskapande för de äldre. Och även där har vi väl lyckats komma fram ganska väl tycker jag, och fått fram ett par stycken sådana delar som professionen ser som väldigt, väldigt viktigt att även en sån äldreomsorgsplan kan inkludera. Idag har vi utgått ifrån olika perspektiv från oss som vårdar. Från verksamhetschefer, biståndsanläggare, arbetsterapeuter, sjuksköterskor. Och hur vi skulle vilja att den här lagen utformas. Vi har fått massor av bra medskick och många goda exempel och exempel på sånt som man kanske helst inte vill ska hända, men mycket som visar på verkligheten för de här personerna som arbetar i verksamheterna. Och vi har ju då haft diskussioner för att titta på om vi kan validera ett antal värden som vi har tagit fram som viktiga för personer som får äldreomsorg, och det är värden som har tagits fram utifrån dialoger, intervjuer med äldre själva som får stöd och hjälp från äldreomsorg och med anhöriga till äldre som får stöd och hjälp från äldreomsorg. Och de har vi talat om och diskuterat tillsammans med deltagarna här idag, och det var slående hur väl man kände igen sig tycker jag i de här. Ett viktigt medskick är att jag hoppas att den här lagen ska medföra att de äldres rättigheter ska höras. Egentligen mänskliga rättigheter att få bestämma över sin egen vård och sin egen omsorg. Jag tyckte också att en bra insikt idag är som också lyftes här på slutklämmen var att
Här gav man medarbetarna, undersköterskorna, biståndshandläggarna, sjuksköterskorna, enhetscheferna en möjlighet att tala om vad behöver jag i mitt arbete. Men diskussionerna när man lyssnade av runt borden så gick det mycket, mycket på vad behöver de äldre? Och hur ska vi kunna leverera det? Och det säger lite om det hjärtat som finns med i arbetet.